Och när ni har betalt, hänger det tillbaka! Och när ni ser att man kommer upp och skämmer ut sig på det här sättet utan att vara riktigt förberedd och vara med på alltihopa och vad som helst kan hända, så behöver inte ni vara avskräckta för er själva. Hoppa fram! Jo. Förra året skulle jag göra en framträdande här och var jättenervös. Det är inte bättre nu, jag är inte bättre förberedd nu. Jag borde inte försöka än, men jag kan inte låta bli! Är det någon här som är medlem i Gammeldansens vänner? Inte längre. Då tycker jag att i så fall skulle de kunna gå ut härifrån för att det här ska bli ett lustmord på deras företeelse. Det är Paul Rammel eller om man vill Martin Ljung som berättar hur det gick till i verkligheten. Det är nämligen så som många undrade på den här tiden när det här skrevs, vilket är enligt boken 1966. Ja! Och hur började det då? Det ska vi få höra. Det här är en blandning av min version och något annat. Vi får se vad det blir. Hej, childrens! Come on! Samloms round med everyhopa så ska ni få höra det vansinnigt spännande story om hur det gammeldans kom till. Birth of the gammeldans! Ni förstår, in the very, very beginning var liksom så här. Att det fanns inga ljud alls. Det var bara tyst. Men så plötsligt en dag hördes en ensam trolltrumma under det ruvande norrskenet. En uv vaknade i blåbärsbröten, lyssnade och protesterade. Fuhu, fuhu, fuhu. Vinden stannade upp i en fjällbjörk, lyssnade och fortsatte. En gistenävelur fångade upp låten. Alla Hälsinglands furor lärde sig susa den. Tallar var inte sena att ta efter. Låten luttrades och stöttes och blöttes och nöttes av rallarhackornas slag mot en rostig räls. Av timrets trillande i tändforsen. Av dunket från en fiskebåt. Av ljudet från fjällkons skälla. Och av det rytmiska plasket i höt en lördagkväll. Flörsakatta, flörsakatta, flörsakatta. Härjedalens knotigaste nävar formade en fela, började spela och så var det hela igång. La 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 la, det är svårt här. La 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 la. Tempo, pop, tempo, pop, tempo, pop. Det blev en sjudande puls av alls ingen kunde kuva. När bara trastsången bara suckade från fattig hus. Det krökta ryggarnas knak ute i farlig koppargruva. En droppe malörket stänk av Avestaforsens brus. Från djupa skogen kom tripp av lodjurets tass. Skärgården bjöd på rasslande vass. Pipet av ett knott, allt blev det något. Tjosan, tjosan. I en av dalarna satt en stinta och drog i spenar. Och det blev stril om och faller i om där bort i hink. Och upp i Lappland stod fyra lappar och tvättade renar. Och det blev jojkvaskeri, hurra i en liten blink. Och tänkte trädskorsten klappla klippet i klapp. Vinden och varje nylare knapp. Allting gick i takt, allting gick i takt, tjosan. Vallare låt, rallare låt, ryck i sågen, hugg i rågen. Hackorna går, slagorna snor. Hej, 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 hej. Slurpet ifrån en smörkärna, ystande sig, rystande mig, nystande sig. Spinnrocken, spinn, dunk, dunk, dunk. Klockan i västra eget klämtar, klängande sig, dängande sig, klängande sig. Kringrittan, klönk. Ja, allt blir till en häxdans från Orsa till Morsa. Virvlande i kråksparks galopp. Och ur denna smält egen, brorsa vid brorsa.
hoppar små gubbar ur rälgryt och stubbar. Se tonkonstens knopp sticker upp, upp, upp. Nu nalkas där ett lustigt lag i tomtegråa palter. Först kommer Kalle Jularbo med Eberhard i hand. Därefter Olle, Jonny, Erik, Frank och andre Walter, Carl Göste, Gösta Westerlund, Jack Gill och Sölve Strand. En nyckel härpan så fjäder lätt knäppest utav Erik Segerstedt. Och på sin böjden gruppen delar liksom han. Säg god dag, Gunnar Hahn. Hör långt borta i dälen spelar Gunnar Lund i mälen. Och på en liten kulle sjunger kapell Sigurd Ågrens kapell. I söder en gök som mest på försök gal upp sin röst och i väst i den kust som blad bekrönt får en ett piruett till stålhandskes Värmlands och tätt. Ja, hela denna trollbrygg av låtar och trallar kokades ihop till en mix. Och ur denna stjärnsmäll av skallar mot skallar som Afrodite ur skummet det vite förlöstes nu färdig och fix. Tutti luri och nej och stötti luskan i mig. Puling, puling, fila bort det hej, full i räckan, pling och spitti lilla blippiling, tocki ding och tocki dong och skutt i buskan, lopp och fadder alla lej och villi luri och daj, hitt i attan på dattan och snicker mig på svaj. Kål i fejsan, höj och kuss i morgon, och bom, militam och militom och putti rom, pom, prom, tutti luri om lej och tutti luskan i mig. Pulim, pulim, fila bort det hej, följ i räckan, pling och spitti lilla dippi ding, tocki ding och tocki dong och sputti muskan lång. Snippel upp i lorum och snippel upp i lum, tutti limpan lull och banka dinka tunki dum. Fidde lite lina och födde ludde lupp, följde ruttan, tippe nippe tipp, hopp, hopp. För se, tutti luri och lej och stötte luskan i mig. Pulim, pulim, fila bort det hej, följ i rackan, ping och spritt i lilla pippelin, tocki ding och tocki lång, putt i muskan lång. Trallriller, ralliramp och kittla hej, tjolamente sprang, fyll i buntan, ruter kär i blad. Flaski, raski, dask och titti pang, tjolamente, kluck i linke, fall och knall i finkan. Men se ändå liksom! Tutti luri om det hej och sputt i luskan i mig. Pulim, pulim, fila bort det hej och följ i raskan. Pling och skutt i lilla pippiling. I tockering och tockilång och sputt i muskan lång. Slå du upp som en tupp så gick det till, tror du den som vill. That's the birth, that's the birth, that's the birth, that's the birth. Birth of the kultis end, knätops, birth of the tjosan end, hejsan, birth of the pandera, han lej, birth of the gammeldans, hej!